väl lärt här. Jag får med att de inte var så glada över att man satt i gången, men jag vet inte. Hur ja, vad ska man göra? Det kan ju bara säga åt mig. Ja, fan, du sitter väl inte mer utan vad de där gör? Ja, nej, egentligen inte. Så. Hur läget är? Ja, har du pingat till lite? Ja, jag är ju... Man är hemma och är kallt, vet du. Man vill, man blir som en jävla pensionär. Man blir pensionerad i förr. Man bara går till köket och hittar något att tugga på, något att dricka. TV-sängen. Man vill gärna vila. Får du ta hand om dig själv då? Nej, jag lever nu. Jag är ledig. Jag lever ju fan som en pensionär. Här på vintern, på vintrarna, men det blir värre. Man hamnar lite dvala liksom, det gör man. Ja, ja, men jag tror det gjorde jag nog när jag var yngre också, att man blir passiv. Ja, man, med dvala. Ja, det är inte bra sagt. Fan, jag går vidare en timme. Orkar jag med kvällen, tänker man så här. Ja. Om du tror på värmen. Man håller på så där. Om du tror på värmen här måste jag. Ja, det är varmt på element. För jag vill ju ha in frisk luft. Va? Så jag har ju alltid en glänta så här. Uppen. Så det kom ju in kyla. Och fan, jag tyckte det blev så jävla kallt ett tag. Förut var det ju varmt på dagarna. Nu är det ju kallt på dagarna också. Det gick så jävla fort. Ja, nu har ju gått över till vintern. Ja, det är ju riktigt. Så här är det ju mitt i vintern. Det blev ingen höst. Nej, men så det blir ingen vår heller. Det går direkt från vinter till sommar. Ja, det är bara ett par veckor. Skål, skål. Alltså, ja, hur står det till med mormor då? Ja, jag var ju där senast i onsdags. Nej, hon är som vanligt. Nu är bort. Hon är ju dement alltså. Det kan man inte göra något. Hon har ju ramlat och slagit sig på näsan nu. Va? Jo, hon hade gjort det hemma hos Nisse. Världens jävla blånad här. Hon faller i rakt fram. Och jag sa ju till Nisse när hon fyllde år att fallskador är bland de vanligaste orsaken till att gamla människor hamnar på sjukhus, och en del kommer aldrig hem dem mer. Nej, kropparna orkar inte läka liksom. Nej, men om du bryter höften eller knät i den åldern, det leker jävligt dåligt. Ja, men precis, orkar ja, och det är ju därför Nisse, du pratar så mycket, men han är lite taskig, men han har alltid varit lite avig mot mig. Och du pratar, kan du inte prata om något roligt, säger han. Där. Jag bara säger, nämner då att fallskador är en av de vanligaste orsakerna till att gamla människor hamnar på sjukhus, och en del kommer aldrig hem med sig. För att de är så pass gamla. Nej, men du är av ren... Ja, då skulle han hålla på och tycka att jag förstör stämningen då när jag nämner. Det var innan du kom då. Då sa jag bara det, så bara för att jag vet att det är så. Ja. Det finns statistik för det. Jag får inte, då vill han inte lyssna på det. Han är kritisk mot det mesta. Jag har fått tycka och säga någonting ibland. Men nu senare år har ju Doris börjat försvara. Varför är det så där mot Tova, säger han? Liksom. Ni är ju både morsan och Uffe också. Va? Ni är ju både morsan och Uffe mot dig också ändå, lite så här. Ja, jo, de har ju fått något i sig under åren att jag försöker dominera och hålla på. Men jag vet inte om jag gör det. Tycker jag måste ju få säga någonting någon gång. Alltså, utan. Jag får inte tycka som jag vill. Utan då tycker de att jag har fel då. Men när jag pratar med andra så får jag ju medhåll många gånger. Så det, jag kan inte bara ha fel i allting jag tycker. Va? Ja. Nej, de är så jävla styrda. Jag vet inte hur mycket skit de har snackat om mig under åren. Men det är väl en del. Och Uffe, han drog ju upp där med våran farsa och så här lite jobbiga, lite minnen då efter han, innan han dog då. Han blev bara 52, ja. Och ja, då började rösten stocka sig på Uffe, han började gråta. Och jag kom ju på grejer som inte jag kanske har förmedlat till Uffe och syster. När jag kommer på, ja, då får han ju in i en annan... Jag menar, och sånt där hatar ju Nisse att prata om. Sånt som har med nostalgi att göra. Han vill ju... Jag vet inte vad han gillar att prata om Nisse. Och han satt ju i andra rummet med dig och Janne då. Ja, men det passade ju bra att han tog upp det då. För. Ja, nej, men det är väl lite så här... Man orkar inte prata om lite jobbigare saker. Ja, han gillar inte att prata om djupare grejer. Ja. Han antagligen har en massa skador och sår själv.
av sånt där från sin egen familj, pappa och hur det var när han var ung. Va? Ja, men ofta är det ju så. Och då vill han inte bli påminn om sin egen ja, barndom då, liksom via oss. Men hur var det historiskt då? Du åkte hem till... Ja, det var ju så. Det dök upp en manlig hemtjänst där. Han såg ut att vara från Indien eller Pakistan. Han såg trevlig ut där. Ja. Han var där vid 5:30 dök han upp där. Ja, jag återkom. Här höll jag på att fixa lite käk där. Jag glöm inte medicinen var det enda jag sa då. För nu har de en sån jävla box med hänglås, och det är ju bara hemtjänsten som kan ge medicin. Ja, men det behövs. Ja, det kanske då måste man ju, så, det är jättevanligt för oss också. De här boxarna har kommit de senaste månaderna. De tror väl att gamlingarna går och tar medicin utan när de inte ska. Men jag tror hon har ingen koll på dagarna heller. Alltså, hon kanske inte vet att hon ska ta medicin. Nej. Men du hörde, nu ska de ju prova att lägga Alvedon där istället för... Va? De skulle prova att lägga Alvedon istället för de här värktabletterna. Till henne, alltså. Se om hon märker någonting. Hon är ju starka efter knäoperationen och så. Hon blir beroende av det. Det är väl någon morfin i, alltså. Ja, men det är frågan om hon behöver det. Hon kanske inte behöver det. Nej. Men hon har vant sig vid det sedan ett år tillbaka. Då är det klart att hon... Nej, det kan väl vara bra. Det kanske kan vara bra att testa det. Alvedon checkar ju många gamla. En del har en, tre om dagen. En, två, tre gånger. En med på förmiddagen. Så det har man ofta som behov. Vid behov. Man tar inte det, behöver inte ta det regelbundet. Det är ingen måste-medicin. Det är bara om de är lite risiga som får Alvedon. Sen finns det så här måste-medicin som kan ha med blodtryck och sånt. Ja, just det. Det måste du nog ta. Har du varit ledig då, eller? Ja, jag har varit ledig. Jag hade ju tänkt ta mig ut före 12. Det gick ju så att till 11. Men jag kom inte ut idag. Det var så jävla tråkigt. Kallt och vått. Så jag sköt på det till 2. Och sen... pratade i telefon någon timme med René, och sen ringde Peter Wall också. Jag har inte pratat med honom sen resan. Pratade en stund och sen blev jag klockan. Nej, skit. Jag åker inte in, och jag behövde inte handla något egentligen. Jag hade ju det jag behövde hemma ändå. Ja, man blir inte så jävla kvar hemma istället. Man blir inte så jävla lockad när det är sånt här väder. Liksom. Nej, men jag känner mig så här att jag ska göra något. Jag är ledig, i alla fall på eftermiddag. Får man sova till 10-11, va, som man lätt kan göra. Så tycker man det räcker, men ibland räcker det. Fan, jag kan fan sova till 1-2 ibland när jag är ledig. I alla fall är jag lite krasslig. Då kan jag sova ännu längre. Eller i alla fall gå på fika, sen gå och lägga sig igen. Vad fan ska jag ut och göra nu? Och bunkrat upp på bolaget? Sen. Ja, men det fixade jag tidigare i veckan. Ja, för det stängde bolaget. Nej, sen har jag väl... Jag har så jag kan... Jag har ju tid att gå på bolag imorgon också, men jag har... Det stängde imorgon. Va? Det stängde imorgon. Varför det? All helgorna. Det är det. Eller det var ju tur att jag köpte tillräckligt. Har du över kvar från Kanarieöarna? Jag har whisky. Jag tog lite för mycket whisky. Ja, jag ska ta med mig en halv liter till Kjell imorgon. Så jag kan bjuda er någon dag också. Men jag kommer att ha whisky resten av året. Det är inga problem. Ja. Ja, vad var det för något? Kjell och... Ja, de har middag imorgon. Hans farsa gick ju bort... ett halvår innan våran farsa. I början på 82, våran farsa gick bort på hösten 82. Så vi har det där gemensamma att vi blir av med våra farsor 82, samma år. Och hans farsa ligger i minneslunden, det gör våran farsa också. Ja, det var ju länge sedan vi var väl någon gång till. På 90-talet var vi väl tillsammans där. Med en puttig whisky, vi stod och halsade ur så här och sörjde våra farsor i sörj. Gjorde det till lite festlighet istället för sörj. Just på allhelgonadagen som det är imorgon. Så ska jag göra imorgon? Ja, vi ska ses där. Vi
2:30 eller något sånt. Då tar jag med mig lite mer. Sen åker vi hem till honom. Jag ska köpa oxfilé, så jag bjuder på oxfilé imorgon då. Han är ju snäll Kjelle alltså. Och hon också för den delen. Men jag tycker hon är lite jobbig ibland. Inte mot mig, men mot Kjelle. Ja. Men jag vet hur du har berättat när du har varit där. Hur de börjar bråka. Och ja, det är ju inte, Kjell, inte Kjelles fel. Det är ju hon som... Nej, det är hon provocerar honom. Och han liksom... Och ibland slutar det med att de... Fast vi dricker, alltså man dricker kan man ju kunna, men de i början är det roligt och sen kommer de i clinch efter några tider, framåt 10-11 sådär, ja, nu är det dags att åka hem tänker jag bara, ja. Känner jag, men Kjellin är ju alltid såhär schysst, han kommer närmare och närmare sin brorsa, jag undrar hur det ska gå det där med deras äktenskap när de inte, dottern är ju i din ålder, 25-26 27, jag är era nog. Jag undrar hur länge det håller det. Alltså det är så mycket. Nej men alltså, nu har ju Kjelle planerat att åka med sin tvillingbror till Västin. Ja men ska inte hon med? Nej, vi åker själva. Alltså, vi åker med sin tvillingbror till Västin i vinter då, januari, februari. Ska inte du vara uppe och göra något sånt? Nej, det är ingen läge för det. Nej, men jag menar... Kjelles dotter och Linus då? Får jag, det är nästan som Peter Waldo får jag. Vet. Fast Peter Waldo har jag lärt mig. Jag orkar ju på sätt och vis med hans... Nej, inte så här direkt efter, men jag glömmer bort när jag har gått några månader. Jag, fan, hur jävla man får skämmas då. Ska du inte tussa upp Linus då med Kjelles dotter? Ska du inte tussa upp Linus och Kjelles dotter då? Ja, just nu är väl upptagen. Hon bor visst i Nairobi. Hon har en jävla jobb där med någon snubbe från... Vad fan var det han? Hon träffade dem på... De har samma yrke. Vad fan var, han var ju från... Han var från Sydamerika någonstans. Volontär? Nej, men alltså han är ju svensk. Alltså, föräldrarna bor i Sverige. Men han har gått samma utbildning. Så, ja, det är något åt det hållet. De jobbar och tror det är Sida eller något sånt. Ja, det kanske är någon volontär. Då blir Kjelle din plastfarsa då, om de... Då kan du kalla Kjell för pappa. Svärfar. För djävulen. Och då blir hon din morsa då? Hon är... Kjell. Jag vet att hälften av hon är Kristina. Jag har aldrig lärt känna den där dottern. Hon har alltid varit på sitt rum när hon var yngre och bodde hemma. Och sen gör hon allt för att komma... Fort de blev äldre gör hon allt för att komma ifrån. Hon är ju så här överbeskyddande. Hon är ju enda barn också. Så här, precis som Linus i och för sig. Men hon har ju varit så över. Hon är så bra, hon är så duktig. Du ska höra Kristina. Hon liksom öser beröm över sin dotter inför andra. Och Kjelle fyller i lite grann. Så där. Men hon verkar ju inte så jävla road av sina föräldrar om man säger så, nu när hon har blivit stor. Men hon har flytt från dem. Men det verkar ju inte klara Benjamin heller. De är lite liksom på sin hörna. Och... Gentemot Uff och... Nej, gentemot alla i släkten tycker jag. Det är svårt att få kontakt med. Ja, det är det. Det är märkligt. De är lite så här, du ser Benjamin, han sitter ibland och ser lite konstigt på blicken. Ja. Så här, han verkar inte riktigt tillfreds. Ja, men du såg det nu senast. Ja, jag såg det. Han tittar lite på Uffe. Så här, tycker du att det är okej liksom? Uffe har blivit någon idol för honom kanske. Jag tror att han styr dem lite liksom. Ja, Uffe kanske har lyckats få Benjamin till att bli hans vänstra eller högra hand på något sätt. Ja. Klara, men alltså, jag tycker på något sätt att de verkar lite hämmande faktiskt. Så här. Men båda tycker jag verkar det. Ja, lite hämmade på något sätt. Ja. Och sen Klara ska vara så korrekt och så ska hon vara så glad jämt och så här liksom. Men vad konstigt hon är. Hon blir så lång och spinkig. De är långa och spinkiga. Bägge två är extremt spinkiga. Jag vet inte var det beror. Var de brås? Uffe var ju smal när han var ung också. Men de här är ju smala på ett annat sätt. Nästan beniga. Ja. Får ingen mat.
Nej, men jag vet att de har varit noga med att de inte ska äta för mycket godis eller för mycket av det som de anser är onyttigt. Ja, det tror jag. Viljan har varit jävligt noga med att de ska äta det som är bra och sådär. Det kommer väl den dagen när de står sig fria också, säkert. Ja, fast de verkar ju rätt bundna. Klara verkar ju skärpt. Alltså. Hon går ju juristutbildning. Hon har gått ett halvår. Det verkar som hon... Ja, jag sa det. Oj. Det är jättesvårt. Jobbigt att läsa juridik. Men, verkar inte ha något kul där. Liksom. De ger tråkigt intryck. Hela den familjen ger tråkigt intryck. Det håller jag med. Uffe frågade mig då. Har du någon kontakt med Klara och Benjamin? Uffe, han blir ju som när han var liten för mig. Jag kommer ihåg Uffe hela mitt liv. Han är lite tafatt. Han är lite, kommer med dumma grejer som inte passar in. Vi säger grejer och skrattar. Och tar lite där konstiga. Ibland undrar man liksom, vad fan... Han är likadan som han var när han var 8-10 år fortfarande. Jag tycker det, fast det, alltså, jag ser ju honom fortfarande som den här lillebror som är lite osäker och sådär. Jag ser på hela hans kroppsspråk ibland, även om han har varit en extremt duktig idrottsman, va, så verkar hans självförtroende försvinna ganska snabbt ibland. Ja, men sen upplever han, jag tror att han är lite avundsjuk att vi har en relation, liksom, att vi träffas. Det vet man aldrig, det vet man aldrig. Upplever det så. Ja, du vet, jag är ju att vi ändå är så pass nära, liksom. Det kan han mycket väl vara. Det kan han mycket väl vara. Men jag vet ju så här konstiga grejer. Han krisar ju bara på 80-talet efter den där skilsmässan. Han var ju gift tidigare. Och hon tröttade väl på honom. Hon blev kär i någon annan. Hon tog fan honom ett år och fattade att hon hade en annan kar. Där, liksom. Hon fick ju nästan sparka ut honom från den där tvåan i Kungsholmen. Och han fick bo i andrahandslägenheter. Och han krisar ju då och uppfördes lite konstigt. Oh, förlåt, jag får inte sitta här. Det räcker. Det är okej. Det är för myndigheterna, du vet, om vi blockerar gångarna, vi kan förlora tillståndet för att de måste vara fria ifall det är branden. Där är det helt okej. Okay. Är det okej okay nu? Alltså? Bra. Okej. Okay. Ja, jag förstod, jag kommer ihåg något sånt där. Men i alla fall, Uffe, han krisar ju då när han hoppar runt i andras boenden. På den tiden var det ju lätt att få hitta det. Ja. I mitten på 80. Jag kommer ihåg Uffe hur hela hans jävla värld rasade när han skildes från henne. Och han har ju berättat om att han var på väg och han var nära att ta liv av sig. Sådana där grejer höll han på. Och när han var i London tänkte han hoppa från ett berg där utanför Norge. Ja, sådana där konstiga grejer. Han är lite skör. Han är väldigt skör under ytan. Sådär. Men han är ju väldigt, väldigt ego också. Jag menar, ofta sådär... kan inte alltid, va, men självbenägna kan vara väldigt egocentriska. Väldigt egocentriska människor. Ja, de ser allt ur sitt, de ser inte ur andras glas, de ser bara ur sina egna glas. De känner sig kränkta och försmådda och allt. Vi hade ju polare, gemensamma polare som träffade upp på stan. Han började knarka, vad fan är det med? Alltså. Nej, det har jag aldrig hört att han har gjort. Han har väl provat på hasch ett par gånger, men jag har aldrig hört att han håller på med någonting. Så. Ja, han uppför sig och ställer konstiga frågor när man springer på honom på stan. Ja, han var ju så här, tappa fotfästet då, mentalt då, lite grann. Han höll på att bråka med SOS, han var arbetslös. Och han hade en jobbig period där, andra halvan av 80, eller mitten på 80 kanske. Men jag tänkte, jag fördjupade mig inte så mycket i det, utan jag hade ju levt i mitt liv. Han är skör under ytan, det är han. Hon mobiliseras ju hela tiden för att verka stark. Men hon har ju också en skör sida, Sussi. Hon bryter ihop och livet är hopplöst och gråter och lever fan. Så där gjorde ju Doris också någon gång. Jag fick ju se det. Ibland när hon bröt ihop efter skilsmässan från vår... Det var ju hon som valde skilsmässan, men hon blev olyckligt kär i någon som hon fick inte respons.
då följer henne så här också. Men Susie har ju likhet med Doris just det där, att de får såna här gråtattacker rätt vad det är och såna där grejer, va. Ja, men sen är det också att man alltid har rätt. Ja, envisa sig in i helvete. Ja. Det är då. Men Uffe, han kan ju då bli osäker när han tror någonting. Ja. Han kan ju hamna i sån här svajig. Men bara det där att han prompt skulle bli journalist efter skilsmässan. Hans den där exfrun då, hon var ju journalist. Och han såg ju upp till hennes som yrke. Ja, för att hon var journalist. Då skulle ju han fick kämpa som fan med kulturvetarlinje och allt vad det var. Journalist. Han skulle gå i hennes fotspår, fast han kanske inte passade riktigt för det. Ja, men det vill han ju inte inse, va. Det kan man ju inte säga till en människa heller. På den tiden handlade det ju bara om att skaffa sitt yrke. Med. Sen om han inte tyckte att han passade för det. Det stämmer nog verkligen att säga att Uffes räddning var nog liksom att han träffade Lilja, för kvinnor dras ju till honom för att han ser bra ut, va? Han har ju bra look. Många kvinnor fastnade för den. Han kunde ju träffa då kvinnor ganska lätt, men de tröttnar ju på han efter ett tag. Och Lilja, när de börjar förstå att han, den här osäkerheten och det här, liksom att han inte riktigt visste var han var på väg. Han hade ingen kompass liksom. Ja. Men det gjorde ju liksom att han blev ju av med kvinnor. De sket igen efter ett tag. Det gick upp och sen gick det bara ner så här, va. Ja. Och det kan ju alla råka ut för i och för sig. Men han gjorde det gång på gång och till slut träffade ju Lilja som höll kvar vid honom då. Så hon har ju nog hjälpt honom en hel del genom att han har fått stabilitet på ytan i alla fall, det här familjeförhållanden, familjeliv. Det betyder väldigt mycket för honom. Ja, men hon fungerar som ett ankare där som håller fast. Ja, ett ankare, ja. Och det, är inte det bra sätt? Ja, men det är en bra. Ett ankare för honom. Ja. Han vet vad han ska hålla sig till. Liksom. Man kan, en stabil punkt. Båten behöver inte flyta iväg. Ja, precis. Ja, det var ett bra uttryck, ankare. Han skulle vara glad att det har gått bra med henne. Alltså. Sen att de hade problem att få barn, de är ju provrörsbarn bägge två. Ja. Men det har ju gått bra. Men Uffe skulle ju inte klara av en skilsmässa till, det tror jag inte. Även nu på äldre dag kanske, men jag vet inte. Får flytta hem till dig? Va? Får han flytta hem till dig? Nej, för fan. Jag orkar inte med trasiga kärringar heller. För det kommer ni också få uppleva med åren. Det ni springer på de närmaste 10-20 åren. Om antingen går ni och gifter och får barn. Men ni kommer att träffa. Det är inte lätt att förhålla. Och väldigt mycket kärringar är trasiga. Ju äldre de blir, ju mer trasiga är de. Ja, men ni är ju snart 30 och träffar en 30-åring med två ungar som fick första barnen vid 21 och andra vid 24 och så skildes de vid 27 och så ska du vinna och vara någon jävla farsa. Hur jävla roligt är det då? Stackars barn. Ja, och då är det bara pengar. När de har fått barn, vet du, och ensamstående kvinnorna skilda kanske sedan något år eller två år tillbaka. Då är det bara pengar som gäller. Pengar. Det låter som något man kan leva utan. Ja, just det. Man kan nog göra. Annars täpper de till kuss i mörran där. Men du kanske inte, ni kanske har blivit så förståndiga. Så ni styrs inte av vad hon har mellan benen. Utan med det hon har i huvudet antagligen. Ja, ja. Det vet du fan. Ja, men jag vet. Är det längre loppet? Så. Ja, i längre loppet måste man styras av det hon har här. Inte det hon har där nere. Ja. Man börjar med det här. Sen får man ta det. Ja, det kan man ju börja med.
i slutet på 80-talet så vart jag rädd för en del. Jag sprutade aldrig i dem. Jag sprutade alltid på magen eller på ryggen om jag kör en bakifrån. Va? Jag, eller någon annanstans. Det finns andra ställen att spruta på. Nu vill jag inte nämna. Jag bara... Men aldrig i här, vet du. Nej, jag var livrädd för det. Även om det, då, många checkar p-piller och sådär, va. Jag lärde i början på 80-talet. Det var ju ett par stycken för par aborter som jag hade orsakat. Sen var det ett par brudar som var så jävla dumma. De säger till mig, ja. De ville faktiskt ha barn med mig. Och säger det, man just håller på. Är det fel av mig att vilja ha ett barn? Du behöver inte tänka på någon. Hur fan ska jag veta? Kan jag tro att jag står där och säger att jag ska ta blodprovet? Och sådär. Hur fan ska jag kunna lita på det? En brud som jag har varit med 3-4 gånger. Han kanske ville ha en unge då med en. Men vad fan, jag vill väl inte ha en unge med någon där jag inte känner att jag är farsa åt ungen. Va? Vad fan, ska jag ha en unge ska jag ju vara farsa åt den. Ja, om du klonar. Ja, och jag vill inte, kanske inte vill ha en unge med alla man låg med på den tiden. Alla kvinnor är ju inte liksom sådär att man vill ha ett barn med dem. Va? Många... Nej, men om man säger så. Va? Blir många morsor då? Va? Blir många morsor då? Vi ska ja, barn med alla. Ja. Det kunde ju ha blivit det då. Alltså. Ja. Det kanske är så. Det kanske finns en massa små. Nej, men alltså, det här med sex är mycket strul. Alltså. Det är så mycket strul. Alltså. Det låter så jävla vackert på ytan. Och man ser i porrfilmens värld. Det är bara njuta. Liksom. Ja. Det är mycket strul runt det. Jag vet inte. Det är så mycket strul. Alltså. Hej, det är hemtjänsten här. Det är Thomas. Hej, det är hemtjänsten. Kan jag stå till tjänst med något? Du kan hjälpa mig. Är din dotter på besök? Jaha, vad roligt. Nu lägger vi mamma och har lite roligt. Åh, oh, vad roligt. Vad tur att det var du som kom, Thomas. Det kan man ju lita på. Och så hör man Thomas. Gangbang. Det ska man ju ha paragå med. Så fan, jag blev där en och en halv timme istället för en halvtimme. Vad fan beror det på? Då kommer Jarre då. Jag var avbrutad. En lång konversation med dottern och anhörig då. Lång konversation var då. Sen är bouppteckning med. Vilken fantasi man kan ha. Bouppteckning. Du glasögon på den här. Det står i bouppteckningen att hemtjänsten ska slaska på min dotter. I testamentet. Jag vill att Thomas ska älska med min dotter. När så kommer på snisskammen där och ringer de upp min chef. Ja fan, vi har legat med varandra flera gånger när jag hälsar på mamma. Det var mamma då, ja, henne stoppar vi i säng och stoppar en strumpa i käften på som hon du sa bland. Ja, men det är väldigt mycket tid hos din mamma här. Thomas har skrivit upp 98 minuter. Fan, jag bara, han skulle ju bara ha 20. Ja, men jag råkar ju vara där, förstår du. Det tog lite tid. Det är flera timmar. Ja. Nej, men skämt på sidan. Det är mycket strul på det där. Det är tur att man vet om det. Det är därför man inte är så sugen på ragga hur som helst länge. Som Sibo och jag för något år sedan, då träffade vi ett par afrikansker här inne på den här stora stället, Malmen. Jättekär, det är det. Nej, vi träffade två här och det var en, vi kom fram och var lite äldre än det, 30 kanske. Jag tappade bort min kompis, började hon där. Jag har en kompis här borta, han är 20 meter upp, jag är på väg till honom. Jag hade varit på muggen eller vad fan det var. Och Sibo direkt, han såg en svart tjej. Ja, jättegullig så här. Ja, jag kan bjuda henne på en öv, säger Sibo. Ja, direkt. Ja, men vad bra, slipper jag. Eller jag hade så mycket, jag hade känt en minut ungefär. Vad fan ska jag bjuda henne på nu?
Det är den första tanken man har. Ja. Även om hon var gullig så. Men sen hängde ju hon vid Sibo och mig hela jävla. Och köpte någon öl till. Sen kommer det fram till, jag har två kristna. De också här. Nej, de är på ett annat ställe där, men de kommer hit så. Det kom några systrar, två svarta gambianskor. Ja. Och då hade ju hon frågat mig om jag fick följa med mig hem och så här. Ja, men du, jag har inte städat och så där. Jag vill inte ta hem någon, sa jag. Så här. Men det gör ingen. Då kan jag städa åt dig, säger hon. Jaha, vad vill du med då? Ja, mitt i natten. Vad fan, jag ska med mig hem och städa mitt i natten. Det tror jag inte på. Och Sibo, sen kommer de här systrarna. Då är det tre tjejer och jag och Sibo. Och de håller på att stänga två, all tre eller vad fan det är. Då säger tjejerna då, ska vi hitta på något nu då? Då börjar Sibo, först tänkte han så här, vi kan ju dra hem till mig. Han har ju massor med sprit hemma. Han har ju samlat på sig whisky och vodka och allt i flera år. Så han har ju ett lilla systembolaget hemma, kan man säga. Var en Uffe då? Va? Var en Uffe då? Och spara. Ja, han är, jag vet inte vad han ska med allt. Och man hem till honom, vet du, då kan man dränka sig sprit. Ja, men han frågar alltid, vad vill du ha? Jag tar whisky. Ska han öppna den? Jag har ingen öppna då, som vi drack för ett år sedan. Eller, som du drack sist du bjöd hem. Alltså, han är otrolig på att samla på sig. Han köper taxi, men han gör inte av med det. Han dricker mest öl. Men hur som helst, de här brudarna tyckte det lät bra att åka ut till Rinkeby till Sibo. Då, ja. Och sen börjar Sibo fundera lite. Jag tittar på honom och tittar. Är det vanliga brudar, frågar jag. Ja, jag vet fan inte. De kan ju vara prostituerade, säger jag. De kanske vill ha pengar. Hur fan ska jag kunna veta det? Tänkte jag, för vi var ju nästan på väg att rycka in en taxi och fylla den då med brudarna och dra iväg. Ja, och då börjar Sibo bli lite oro. Nej, vad fan. Även om du har svarta brudar så de kan ju mycket väl ha baktankar där, va? Ja. Nej, börjar han och så... Fan, nej, jag vill nog inte det här. Det kan ju vara horor, sa han. Då sa jag till henne, hon som hade hängt med. Nej, vi är nog lite för trötta nu, sa jag. Jag tror vi får hoppa över det här, va? Ja. Nej, men hur jävla roligt är det, va? Om brudarna står och tigger pengar då, på morgonkvisten där, va? Fan, det är väl inget roligt. Nej, det kunde man ju... Gå till bankomaten. Ja, och så ja. Och de kan, du vet, vad vet man afrikanska? Man har ju fördomar i och för sig. Kan ju ha AIDS eller vad fan. De kan ha någon skit i möttan också. Om de är prostituerade, då är det stor. Jag vill gå skit i möttan också. När vi går till bankomaten här på morgonen. Va? När vi går hand i hand till bankomaten. Ja, jo, det är 1000 spänn per skalle här nu. Har du hört det? Har du tagit upp pengar där i Lilleholmen för övrigt? Ja, vänta. Håll tanke, jag måste pensa. Ja. Nej, men man kan inte lita på brudar som man träffar första kvällen. Sådär, som är, det kan vara lite kul, man är lite smålullig och snacka med dem. Men där är det flera, då ska man kanske passa sig. Ja, och dyker hennes systrar dyker upp, om det nu var systrar, det kan ju vara varit väninnor. Det behöver ju inte vara systrar heller, och svarta är ju svårt att se om de är systrar för fan. Ja. Nej, men Sibo och jag hade ju rätt. Jag åker hem till Sibo. Jag har ju kontroll på mig så. Hade vi åkt hem till Sibo och suttit med lite virre eller något sånt där. Jag hade ju kanske inte satt på dem ändå. Va? Jag menar, jag hade ju kanske varit där bara för att det var kul, en kul grej. Va? Ja, men det vet man ju inte. Du vet, vissa brudar tycker att har de klivit in i lägenheten så... Och om de är då kan de... Men Sibo är ju också lite rädd. Han åker ut för någon jävla brud för en massa år sedan. Som anklagade honom då. Det var som vanligt. Hon var på fylla och åkte hem från krogen. De låg med varandra på natten. Sen började hon beskylla honom för massa grejer och hota honom på morgonen. Vill ni flytta till ett större bord? Jag har ett bord för fyra. Ja, okej. Thank you.
Es gibt so Dinge, die ich hasse, ja? Ich hasse Menschen, die sich an die DJ ausgehen. Das war besser. Das war ein bisschen ljusare. Ja. Nej, men du vet, okända damer kan man ju inte... Det man kan göra, det är möjligen att byta telefonnummer. Det kan ju inte vara någon farligt. Det kan ju inte vara någon farligt, eller hur? Det kan man göra. Men jag har inte gjort detta. Men säkert om de är utländskor så här, det kan ju vara ryskor eller vad fan som är, då vet man ju fan inte vad det är man får med sig hem, va? Och har de killar i bakgrunden och vet var man bor och sådana grejer, då är det ännu värre. Ja, eller hur? Ja, men vi fick det här ordet. Han sa till oss. Ja. Det var ju bra. Ja. Ja, ni var inne på någonting där innan du gick på muggen. Vad var det? Nej, men du snackade om bankomat. Vi har fått varningar där från Liljeholmen i bankomaten där. Jaha, vilken då? Har du tagit ut där eller? Vilken? Den ICA-bankomaten där. Galleria. Ja, jaha. I Liljeholmsgallerien. Jaha, vad har hänt där då? Nej, men bolaget. Ja, det måste du vara där. Ja. Det är en ICA-bank. Ja, jag vet hur det ser ut där. Jag gick ju på kurs där för ett par år sedan. Ja, liksom, har du tagit ut den senaste ett året, så då ska det passa dig. För att det, nej, de har tydligen satt upp sådana här skimningsgrejer i ICA-banken. Ja, och det har tagit jättelång tid för dem att märka det. Innan de fattar det. Ja, för den har suttit där länge. Alltså, då måste det vara flera hundra som har tagit ut den. Ja, de är sparade på de här kortnumren. Jaha, och sen kunna slå till då, ordentligt. Ja, det kan de göra långt efteråt alltså. Ja, absolut. Ja. Men det har kommit fram på ditt jobb alltså. Ja, men vi har ju så här bevakning då. Ja. För bedrägeri. Det var ju det som Adnan satt med innan han slutade. Ja, där har jag tagit ut. Men har du tagit med ICA-kort då? Det spelar ingen roll vilket kort. Nej, där kan ju du bättre om mig. Så. Ja, jo, men det, jag har tagit ut där. Nu är vi bolaget vid Willys. Ja, jag får om att det ligger där direkt till höger om ICA. Ja, sen ligger bolaget snett. Och så är det Willys där. Ja, någonstans. Ja, jag gick på utbildning där för 2,5 år sedan, men så långt tillbaka. Ja, det kan det mycket väl vara. Ja, men jag vet inte exakt. Ja, det har inte hänt något. Hur många jävlar, kan man ha tusentals kvinnor? Har det där legat i hela tiden? Ja, och sen väntar de, eller hur brukar det vara? De väntar till ett tillfälle så bara tar de. De kan göra så att de vill inte bli påkomna. Så de kan ta ut bara lite i månaden. För de märker ju ingen att... Jaha, okej. Okay. De tar flera stycken då. Ja. Så nallar de lite i månaden. För då är det ingen som märker. Nallar ett par hundra där och en och ett par hundra där. Och några där. Ja, då tar det längre tid att upptäcka. Då blir kunden osäker om det var de själva som tog ut. Ja, för de vill inte ta allt med en gång. För då kan det vara parametrar som slår emot att det man brukar för mycket. Bankerna kan ju ha egna sådana säkerhetsregler. Mm. Att du inte får övergå ett visst belopp. Ja. Då får man kolla det då. Men har man ICA-kort till exempel, då kan de bara få ut det som finns på direktkonto. De kan inte få ut det som... Ja, då kommer de ju åt allting. De kan ju. Om de är duktiga kan de ju. Ja, men då kan de föra över från de måste ha koden också. Jo, men då kan de föra över. Det är därför de har satt upp sådana där grejer i maskinen. Alltså, har du internetbanker är det ju ganska lugnt. Då ser du ju direkt liksom. Ja, men jag menar, hur ska de utan kod då? Hur fan ska de komma åt? Ja, men du kan ju flytta från konto till konto i bankomaten. Det finns en sån funktion. Ja, men hur får de med koden och bara får med chassinumret på kortet? Ja, koden har ju satt förmodligen upp en kamera då, som filmar. Ja, det måste de ju ha gjort i sådana fall. Ja. Men nu vet de ju om att det problemet finns på just den bankomaten. Då måste ju de kunderna som
som tar ut där också. Det måste ju nu är det nog inga problem eftersom man upptäckte det. Ja, ja. Då har de ju plockat bort det. Ja, men det är så här, det går ju nästan att tjäna med fingret. Om det är någon liten plastgrej där inne. Eller hur? Det går nästan att... De trycker upp sin egna kort. Det är, de är ju experter på det. Jo, men du måste ju kunna känna om det är någonting emellan när du sätter i kortet. Att du kan känna med fingret. Alltså, de är ju så pass duktiga att du märker ju inte det. Det kan ligga en bit in. Alltså. Ja. Så att de har en liten grej. Det är som en liten grej de bara stoppar i. Jo, men det går, kan inte en som känner med handen fingret så här innan. Ja, de sitter in. Jävligt. De sitter jävligt. Jag har sett när de här när de sätter upp sådana här. Ja. De står ju tre pers. Det här gör de på en halv minut. Ja. Då står det två pers och så är det en som låtsas då i kö. Mm. Och han står och täcker då. Mm. På en halv minut skruvar de loss det här chassit och sätter upp ett nytt. De sitter jävligt skönt, gör de. Alltså är det hela den där grejen de tar bort? Ja, hela grejen. Ja. För det jag har en sån arbetsskada. Att jag rycker alltid lite. I den där plastgrejen? I hela skiten. För att de sitter jävligt löst. Ja. Så skulle man bara dra lite grann, då lossnar hela den här skiten. Ja, men vad är det man rycker i? Är det den där att stoppa in kortet bara, den där lilla platsen? Bara rycka alltså vad du än kommer åt i själva fronten. I hela den här stolen? Ja, de byter ut hela den här stolen. Ja. Hur kan de göra det obemärkt? Jo, därför de är så jävla... Alltså, det finns ju... De är ju film... De finns ju på övervakningsfilm. De är så jävla skickliga. Det står bara tre pers. En så står det gör det. Ja. Och han får hjälp av den andra. Och så står det en tredje kö. Så de skymmer kameran. Ja. Det där gör de på en halv minut. Så de klarar. Men kolla det på ditt kort. För att vi har fått allvarliga varningar för det. Kolla ditt också. Inget... även om det är 2,5 år sedan så är det fan. Ja, men alltså kort, vad ska jag kolla? Jag kollar ju om det, på uttagen givetvis. Ja, men du får ju ringa till banken och de kan ju läsa upp vilka uttag som gjorde. Ja, men det jag kanske tog ut en eller två gånger för 2,5 år sedan. Nej, men det här slår de ju till. Nej, anledningen man börjar märka är nu. Mm. Det är för att det är nu de slår till. Ja, och det är gamla grejer de har gjort tidigare. De har ju haft massor med kort, men de väntar ju tills att det är liksom... Mm. Så att det inte ska vara suspekt. Så väntar de ett år eller vad det kan vara. Aha, innan pengarna börjar liksom dras. Ja, okej. Okay. Jag frågar ju ICA-bank om det här. Man kan flytta pengarna mellan konton som finns på ICA-bank. Man har sparkonton som också. Ja, då måste vi kolla upp. Ja, jag kollade det för bara efter Kanarieöarna, då var det inga problem. Att det stämde alltså. Ja, men kolla igen, för att det här fick vi utslag för 2 veckor sedan, tror jag. Ja, okej. Okay. Ja, men efter det har jag ju kollat det. Men då är det bara, gäller det alla? Det gäller alla kort som har åkt in i den automaten. Ja, men hur många... Jag kommer inte ihåg om jag tog ut på ICA-banken. Det är möjligt att jag gjorde det. Men de fick det till en... Det var 19 000 kort där som man använde sig. Oj, så många. Ja. Men för att vara säker, spärra och byta ut det. Ja, men det borde ju ICA-banken uppmana om. Ja, det borde de. Fast det är inte säkert att de gör det. Nej. Och då får du stå för den. Men å andra sidan har jag ju fått nytt kort sedan dess. Med nytt chip. De byter ju kort varje år på ICA-banken. Jo, men det är det enda som skiljer sig. För den är giltighetstiden på kortet. Det är samma kortnummer. Ja, men ja, det kanske det är. Ja. Så att det är inga problem. Nej. Men herregud, hur ska de... Har ni råkat ut för sådana grejer tidigare? Ja, inte personligen, men det händer väl titt som tätt. Fast inte så mycket som 19 000 kort i en bankomat. Eller ovanligt. Men det händer på vanliga bankomater också. Inte ICA bara. Ja, det händer. Det är inte tryggt med de där. Alltså. Det är inte det.
Men det är klart att sådana brott kommer att öka. Och men grejen är att de måste ju faktiskt ha koden också. Det räcker inte med att de har numret. Nej, men det har de. De har ju satt upp en kamera. Ja, ja, men det är inte säkert att... Hur kan den vara aktiverad hur länge som helst? Då? Det kan för räcka. Med varje uttag. Ja, det kan räcka. De där kamerorna är ju så små som brukar vara... De utlöses ju. De filmar ju bara när det händer något som är... Jaha, ja. Men känner jag av om det rör sig då? Det kan räcka med kortnummer också. Dels kan de göra internet på internet. Ja, på internet kan de göra. Och sen så finns det ju sådana här offline-terminaler. Mm. Sådana här terminaler som inte är uppkopplade online. Mm. Där ber de inte om pinkod. Nej. Så då räcker det med kortnummer. Ja, och det är mycket som kan... I USA använder de inte pinkod alls. Jag tänkte på det här du sa, att självmordsbenägna människor, ja. Att det är ju de mest egoistiska människorna. Ja, egocentriska. Ja. Vi fick att tänka på en polare till farsan. Mm. Han tog ju livet av sig. Mm. Först körde han sina barn till skolan. Mm. Sen åkte han hem. Mm. Och så hängde han sig själv i handen. Och så kom hans barn hem från skolan. Och hittar honom. Det är första de ser när de öppnar dörren. Och fy fan. Hänger farsan. Då är man egoist. Ja, han hittar ju sin dotter hängande i lammkronan då, 2008 tror jag. Vem? Peter Waldorf. Han har åkt till Thailand och Kanarierna. Då hängde dottern? Dottern hade fått en lägenhet värd ett par miljoner här inne i stan och någonstans. Nu, och det var möblerat. Alltså, skulle han och jag var... på en Ålandsresa mellan fredag och lördag. Och jag festar lite där Birka eller vad fan det är. Och sen på... Ja, jag vet inte, han skildes vi där på lördag kvällen. Sen vet du det... Han sa att han skulle åka och installera... Hjälpa en att koppla några kablar till tvn och datorn och vad fan det var. Med kabelkopplingar och sen på söndag. Då åkte han dit med den där Eva som han känner då. Ja. På förmiddagen på söndag. Och hittade dottern hängande i lampkronan. Hon hade hängt sig. Bortskämd. De hade ju mycket pengar som helst. De hade ju fått ärva några miljoner var. Hon och brorsan då. Lillebrorsan. När hans första... Eller hans fru tog ju liv av sig 3 år tidigare. Med en burktabletter. Så han har haft 2 självmord. Ex-fru och dotter. Och nu har han bara sonen kvar. Han har repat sig. Va? Han har repat sig. Det vet jag som han har gjort. Det är ganska bra. Under ytan. Han har satt sig över det där på något sätt. Men FIFA. Ja, han har ju...